Men Diana, ja. Tillbaka i Paradise Hotel. Ja. Hur var din reaktion när de ringde upp dig och sa hej på dig, vill du vara med igen? Jag sa nej. Ja. Ja. Det är så. Jag sa nej, ja, ja. Jag trodde aldrig att jag skulle göra reality igen. Alltså aldrig. Och jag hade idag kanske inte heller gjort det. För att jag är lite äldre liksom. Men jag gick igenom en breakup då som var jättejobbig och det var jätteoffentligt. Så då kände jag så här, vet du vad? Jag sa nej några gånger. Mm. Och sen så fick jag frågan igen och då var jag så här, vet du vad? Fuck it. Ja. Spelade lite pengar in. Lite pengar, lite att du får komma ifrån semester. Mm. Ja. För det, du var ju tillsammans med Dani M, en känd rappare. Mm. Hur är er relation idag? Alltså jag kommer alltid ha jättemycket kärlek för Daniel och hans familj. Men vi är ju inte i en relation idag. Men vi har inte en dålig relation. Nej. Så. Vi är inte ovänner eller så här. Nej. Blev den här säsongen som du hade förväntat dig? Eller kommer du visa lite nya sidor vi inte har sett förut? Du, jag är lite nervös för den här säsongen. Jag ska inte ljuga. Svenska folket säger att de vill ha drama. Och jag hoppas verkligen att det är drama de vill ha. För de får verkligen se en helt annan sida av mig. Mm. Alltså en helt annan sida av mig. Där jag verkligen... Jag är där för revansch. Mm. Och jag är där för att spela. Och det är det jag tycker är kul. Den här gången fick jag verkligen spela. Och det är så jävla kul. Ja. Det är så kul. Du vet när twisterna kommer och du ska tänka ut. Och vem ska vi sätta vart och så här. Det är så kul. Och det är teater. Jag skådespelar så mycket den här säsongen. Yes. Och det, ja. Ja. Och bara vänta längre in i säsongen. Alltså, men kom också ihåg att ni ville ha drama. Mm. Så att ni inte... Det vill vi. Ja, snälla. Påminn dem om det sen när det sänds. Helst några veckor in i säsongen. Mm. Ja. Hur var det? Det kommer ju vara lite starka känslor, heta liksom, möten och allting. Mm. Var det någon gång så att produktionen får gå in och typ avbryta er för att det går för hett till eller någon är arg eller liknande? Alltså det har ju absolut blivit så konflikter. Mm. Har det ju blivit. När det kommer till det här med heta känslor. Var det någon av killarna som du fattade lite extra tycke för? Det var ju det. Ja. Ja, ja, men Diego. Mm. Tyckte jag ju. Vad fin. Ja. För det var ju lite nya regler nu kring om man skulle ha lite raj-raj. Ja. Kommer man att se dig vid något guppande täcke där inne? Absolut inte. Nej, nej. Nej. Jag behöver inte ligga i tv. För att det ska gå så. Nej. Nej. Okej, men inte man gör sånt i tv. Alltså jag tycker att man kan göra bra tv utan att ha sex i tv. Och typ det hade jag, alltså det är typ, jag hade typ velat att svensk reality fokuserade mycket på det också. Att så här, och det tror jag att man får se den här säsongen, att du behöver inte supa och knulla för att det ska bli bra tv. Nej. Du får absolut se sånt också den här säsongen, men du behöver inte för att det ska bli drama och svartsjuka och så ändå. Mm. Ja. För man såg här utanför att du och Emil verkar vara väldigt goda vänner. Hur, har ni en bra relation i huset också? Ja, vi är mycket närmare i huset än vad det som kommer med. Och det tycker jag faktiskt att tittarna ska ha i åtanke. Att mycket klipps bort. Avsnitten är bara 30 någonting minuter. Det är 24 timmar som ska ner till 30 minuter. Så många relationer är bortklippta. Mm. Så min och Emils... inklusive. Men du har aldrig känt att det är något mer än bara vänner där, utan ni är polare? Nej, jag och Emil är bara vänner. Och gällande festerna då? Hur är det att vara filmad hela tiden? Hur var det för dig med alkoholen där inne? Alltså du glömmer ju att det är kameror. Även om det är första gången du gör tv så glömmer du bort att det är kameror. För de är så jäkla små alltså. De ser större ut i tv än vad de är. De är skitsmå, så du glömmer ju bort dem. Speciellt eftersom att det är så mycket som händer. Men alltså... ja, det är inte så mycket alkohol som man tror att det är. Alltså. Det är lite snålt med alkohol. Ja. Gumman hade behövt något glas extra ibland. Ja. Det måste ju ändå ha varit någon kändis som har slagit in i ditt DM och jag hejar på dig någon gång. Liksom. Är det något känt ansikte sen sist eller så som har slidat in? Ja, eller alltså ja. Mm. Ja, ganska många. Eller så här, ja.
vi är ju vänner. Alltså, ja, jag är ju vän med väldigt många i branschen ja. också. Så det alltså mina vänner mm. och sen mina vänners vänner. Folk man ser ute på stan, på festivaler. Mm. Så här. Och det är ju skitkul. Alltså jag blir lika glad varje gång. Mm. Någon säger att de tycker om män eller typ det man gör på sociala medier. Jag vänjer mig aldrig vid det. Nej. Sen tar man åt sig av hat fortfarande. Men kärlek kommer lite svårare för att typ, ta till sig. Ja. Har du, är det någonting du har lite ågren för som vi kommer visas eller så där? Eller känner du att du, det känns lugnt? Jag är lite orolig för den här säsongen. Det är oerhört mycket drama och väldigt mycket spel. Och det klipps och klistras väldigt mycket. Och vi spelas in 24 timmar om dygnet som ska klippas ner till 30 minuter. Så jag är lite orolig för att om man tyckte om mig min förra säsong. Då är jag väldigt liksom i underläge, jag är ledsen, jag mår dåligt. Men den här säsongen så spelar jag verkligen. Och jag är lite orolig för att den sidan av mig har de aldrig fått se innan. Så antingen så älskar de det eller så tycker de att jag spelar för hårt, I guess. Ja, men om de skulle ringa och vilja ha med dig i ytterligare en säsong, vad skulle du känna kring det? Nej, det blir inget mer Paradise Hotel för mig. Jag programleder Paradise Hotel-podden och jag kommer nog fortsätta med sidoprojekt med Viaplay. Och jobba på andra produktioner och så kanske. Men inte vara deltagare mer. Nej, jag är lite för gammal för det. Ja. Du har en jättegod parfym på dig. Vilken är det? Tack, det är Jean Galtier, eller vad den heter. Scandal. Aha. Ah, jag skulle egentligen klicka hem den röda Scandal. Så kom den ljusröda. Den var skitgod. Jag blev skitnöjd. Ja, bästa misstaget ever. Är du tillsammans med någon eller är du singel idag? Jag dejtar idag. Ah. Jag träffar en person exklusivt. Ja, ja. Hur länge har ni sett? Några veckor bara. Ja, det är ganska nytt. Vad tycker han om att du ska vara med i PO nu då? Han är ju själv i tv-branschen. Så han förstår ju liksom. Han förstår mitt jobb. Är det någon man vet om det? Ja, absolut. Men det är ingen svensk. Gud, vad roligt. Ja, vi får se. Mm. Vi får se vad som händer. Mm.